Uppgift nummer 5, det skulle vi där i världen. Så vi kan börja med A där. Så. Så f prim x är lika med. Vi har ju 4 multiplicerat med 3 multiplicerat med x upphöjt till 4 minus 1 om ni kommer ihåg det. Plus 6 multiplicerat med x upphöjt till 1 egentligen just nu. Minus 1. Och konstanten blir det noll. Zero, tänkte jag säga. Och sen har vi 12. 12x upphöjt till 3. Och därmed 6x upphöjt till 0. Så har vi här f prim x är lika med 12x upphöjt till 3. Och därmed 6. I b har vi e upphöjt till x. Och därmed e x. Kom ihåg att e är ungefär 2,7. Så det här är en konstant. E där är en konstant. Så B är f prim x lika med. Formelbladet säger att det är samma. E upphöjt till x. Och därmed E multiplicerar med x upphöjt till 1 minus 1 där. Så vi skriver vi här f prim x är lika med e upphöjt till x och därmed e. Alltså den här blir 1 då. C, så om vi kan omvandla dem först. Dessa f av x är lika med 2 tredjedelar multiplicerar med x upphöjt till negativ 1 och därmed 3 halv multiplicerar med x upphöjt till 1 just nu då, om man säger så. Så f prim x är lika med 2 tredjedelar multiplicerar med negativ 1 multiplicerar med x upphöjt till negativ 1 minus 1 plus 3 halv x upphöjt till 1 minus 1. Så har vi negativ 2 tredjedelar multiplicerar med x upphöjt till negativ 2. Och därmed den här blir 1. Så skriver man 3 halv eller 1 och 1 halv. Det går bra också. Om vi tar ner den här nu. Det blir så här. F prim x nu då. Är lika med negativ 2. Genom 3x upphöjt till 2. Och därmed 3 halv eller 1,5.